Du får nu lyssna till en andakt som sänds från Malmbergs missionsförsamling. Det är Rickard Appelqvist som svarar för sång och musik. Och det är jag, Börje Gustafsson, som läser bibelorden och delar några tankar kring orden. Temat för den här andakten är frälsningen. Och det var ju också temat för predikotexterna söndagen som nyss har varit. Jag kommer att läsa bibelverser från olika bibelböcker och det goda ord som vi har lätt för att ta till oss. Ord som talar om frälsningen, och jag ger några korta kommentarer. Ordet frälsning betyder räddning eller befrielse. Det kommer från ordet frihalsa, vilket innebär att när en fånge skulle friges togs bojan från den fångnes hals bort. Redan från första stund då Jesus framträdde var hans budskap: tiden är inne, Guds rike är nära, omvänd er och tro på budskapet. Och Jesus kände säkert till vad hans uppgift var den tid som han skulle vandra här på jorden. Vi kan läsa i Lukas första kapitel att när Johannes döparen var född, då fylldes hans far Zakarias av helig ande och profeterade. Och i den 77:e versen står det: så skall hans folk få veta att frälsningen är här med förlåtelse för deras synder. Sedan Jesus var född och bars fram i templet möttes föräldrarna och Jesusbarnet av Simeon, som var rättfärdig och from, och helig ande var över honom. Enligt Lukas
andra kapitel och den 30:e versen så utbrister Simeon: ty mina ögon har skådat frälsningen som du har berett åt alla folk. Guds löfte om en frälsare var uppfyllt och nu också bekräftat. I evangelierna ryms många liknelser och berättelser om vad som kunde ske i det sammanhang när Jesus fanns med. Hans undervisning för dåtida lärjungar och människor är verkligen aktuell för oss även idag. Jag vill börja med att lyfta fram händelsen när Jesus upptäcker Sakaios som sitter i trädet. Du kan läsa om detta i Lukas 19 kapitel. Och det är Jesus själv som säger att idag har räddningen nått detta hus. Vi kan inte gömma oss för Jesus. Och enligt Bibelns löfte är ingenting omöjligt för Jesus. Både från apostlarna och Paulus är hälsningen klar och tydlig om vem det är som kan ge förlåtelse och befria från synden. Aposteln Petrus är både frimodig och tydlig när han fylld av helig ande inför styresmän, äldste och skriftlärde, enligt vad som står i Apostlagärningarna 4 och 12, proklamerar att hos ingen annan än Jesus finns frälsningen, och ingenstans bland människor under himlen finns något annat namn som kan rädda oss. Och i Apostlagärningarna 13 och 47 kan vi också läsa om att Paulus och Barnabas bekräftar Herrens befallning till dem att: jag har gjort dig till ett ljus för hedningarna, för att du ska bli till frälsning in till jordens yttersta gräns. I Romarbrevet 1:16 står det: jag skäms inte för evangeliet. Det är en Guds kraft som räddar var och en som tror, juden främst, men också greken. Behöver jag, och kanske du och församlingen, be om större frimodighet att vara tydligare med vittnesbördet om vad Jesus kan och vill göra? Ytterligare två bibelord vill jag dela med dig. I Thessalonikerbrevet 5 och 9 står det: Gud har inte bestämt oss till att bli offer för vreden, utan till att vinna frälsningen genom vår Herre Jesus Kristus, som har dött för oss för att vi ska leva tillsammans med honom, vare sig vi nu är vakna eller sover. Därför ska ni trösta och bygga upp varandra, så som ni ju gör också nu. Och i Titus 2:11 står det: Guds nåd har blivit synlig som en räddning för alla människor. Ja, Guds nåd, den är oändlig och omätbar och räcker för oss alla. Hebreerbrevets författare skriver i det andra kapitlet, verserna 1-4. Och de verserna har överskriften: ge akt på budskapet om frälsning. Jag ska läsa de verserna också. Därför måste vi desto mer ge akt på det som vi har fått höra, så att vi inte tappar kursen. Redan det ord som förmedlades av änglar var giltigt, och varje överträdelse och ohörsamhet fick sitt tillbörliga straff. Hur ska vi då slippa undan om vi inte rätt uppskattar en sådan frälsning, den som Herren först förkunnade, som vi fått bestyrkt av den som hört honom och som Gud själv har bekräftat med tecken och under och olika slags kraftgärningar och genom att dela ut helig ande efter sin vilja? När jag nu har läst de här verserna några gånger så har de liksom fått ett helt nytt liv för mig och påminner om konsekvenserna av att inte be om förlåtelse och ta emot frälsningen. I andra Korinthierbrevet 6:2. Han säger ju: jag bönhörde dig när stunden var inne. Jag hjälpte dig på frälsningens dag. Nu är den rätta stunden. Nu är frälsningens dag. Denna dag som nu är frälsningens dag.
Även varje dag som vi får uppleva är frälsningens dag. Detta budskap ska vi ta till oss och även med frimodighet berätta för det som vi möter och erbjuda dem att överlämna sina liv till Jesus och då få ta emot förlåtelsen. I Romarbrevet 10 kapitel verserna 9-13 står också ord som jag tycker är goda och fina att läsa och ta till sig. Det står så här: ty om du med din mun bekänner att Jesus är Herre och ditt hjärta tror att Gud har uppväckt honom från de döda, skall du bli räddad. Hjärtats tro leder till rättfärdighet och munnens bekännelse till räddning. Skriften säger ju: ingen som tror på honom ska stå där med skam. Det är ingen skillnad på jude och grek. Alla har samma Herre och han ger av sin rikedom åt alla som åkallar honom. Ty var en som åkallar Herrens namn ska bli räddad. Från vem kan vi få större och rikare löfte? Låt innehållet och betydelsen av de verser som nämnts i den andakt både få gro och växa inom dig. Ja, när vi då ber Jesus om förlåtelse för vår synd och öppnar vårt hjärta, vårt inre, för honom, då sker någonting inom oss. Något som kan vara svårt att sätta ord på, men det känns och kanske också syns på oss. Vi fylls med en inre frid och glädje. Och eftersom vi alla är olika är också upplevelserna olika för oss. Det är svårt att beskriva det som händer, men det kan än idag få upplevas. Det går en väg mot framtiden, det hörs en sång från himmelen. Det går ett folk från nöd och strid, från lidande till evig tid. Det går ett folk oändligt stort in i Guds stad genom dess port. De fyller himlen med sin sång, de sjunger evigheten lång. Vi sjunger ära till ditt namn, för frälsningen du åt oss vann. Och hela himlen stämmer in, all makt och härlighet är det. Det står ett lamm i folkets mitt, i stora skaran klädd i vitt. Dess blod har tvättat skaran red och gett dem del i frälsning. Helar varje sår och stilla torkar varje tår. Han mättar hunger, släcker törst, visar den kärlek som är störst. Vi sjunger ära till ditt namn, för frälsningen och hela himlen stämmer in, all makt och härlighet är din. Och alla änglar faller ner, förundras över vad de ser. Och skaran växer som tillber, och sången stiger.
söker mer och mer. Vi sjunger ära till ditt namn för segern som han åt oss vann. Och hela himlen sjunger ut all makt och ära tillhör Gud. Vi sjunger ära till Guds lamm för segern. Det går en väg mot framtiden, det hörs en sång från himmelen. Och skaran växer som till be, och sången stiger mer och mer. Vi ska be tillsammans. Tack Jesus för att i dig är förlåtelse och frälsning för var och en av oss. Tack Jesus för att du har plats för oss alla. Tack Jesus för att du verkligen inte stöter bort någon som kommer till dig. Tack också Jesus för att vi på nytt igen får be för alla som är drabbade av coronaviruset och deras anhöriga. Möten med hälsa och krafter. Och tackar för att vi också får be att du förintar allt detta virus. Du som har all makt. Vi ber dig verkligen om detta. Vi vill också på nytt igen lyfta fram våra kristna syskon i Kina som är hårt drabbade av uppmaning att lämna den kristna tron. Herre, möt den där med. Ge den styrka och kraft och frimodighet att bekänna ditt namn. Vi ber också för det styrande i detta stora land att de ska få möjlighet att fatta och förstå att de ska ta emot dig till frälsning. Om du nu som lyssnar på den här andakten upplever att du vill ta emot Jesus i ditt liv, så vill jag be en överlåtelsebön med dig. Jag läser rad för rad och gör lite uppehåll mellan varje rad, så kan du använda samma ord som jag har bett med. Jesus, tack för att du knackar på min dörr. Välkommen in i mitt liv, Jesus. Kom med din renhet och förlåt mig all min synd. Kom med ditt liv och gör mig till ett Guds barn. Kom med din kraft och hjälp mig leva som du vill. Tack för att du har hört min bön. Och att du alltid vill vara min bäste vän. Nu som jag bett så, jag vill också för dig läsa vad som står i första Johannesbrevets första kapitel och 9:e versen. Om vi bekänner våra synder är han trofast och rättfärdig så att han förlåter oss våra synder och renar oss från all orättfärdighet. Då ska vi tillsammans be den bön som Jesus lärde oss att be. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Jag vill också be Herrens välsignelse för dig som lyssnar och tar del av andakten. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låt sitt ansikte lysa i dig och över dig och vare dig nådig.
Herren vände sitt ansikte till dig och giv dig frid. I Faderns, Sonens och den helige Andens namn. Amen. Tack för sång och musik i den här andakten. Så försöker vi återkomma nästa vecka. Gud välsigne dig. Amen.